Men vi ska inte dö där borta, Moss. Vi ska slåss för att överleva. Säger du det? Då ska jag ta med tusan leva tills jag blir 100 år. Tack ska du ha, Moss. Men Silver, du är för liten för att hålla på med sånt där. Torsan också. Men det här är ju otroligt. Hur kan det där gå till? Jag förstår inte. Jaha. Vad menar ni? Va? Du ska få se vad jag tänker att göra. När jag får en fiende så dödar jag honom alltid.